Ja, här är vi två exakt likadana köttfärspaket här. Det blir svårt det här du. Det är väl någon jävla skillnad på ett. Det är det väl. Här har vi köttfärs. Två likadana paket ser det ut som från utsidan här, men börjar man känna på trä och börjar trycka lite på fässen, då... Här! Köttfäss! Det är här ska vi se skillnad här på nötfäss och det är lite... Det var en penna, det var... Ja, här har vi två paket köttfäss här som vi sitter och försöker se skillnad på här, och vi kan väl säga att de är... För jävla lika de här två. Men det är väl det är förpackningsdagen som skiljer de här två åt. Köttfäss, tänker ni. Skillnad, tänker jag. Tufft, tänker ni. Men det är lätt det här, tänker jag. Det är nämligen nötfäss i den och det är blandfäss i den här. Men det visste jag, för det skulle gå här uppe i hörnet. Men inte på den här. Köttfäss, tänker ni. Skillnad, tänker jag. Tufft. Tänker ni, men det är ju lätt det här, tänker jag, för det här det är nötfäst, det här det är blandfäst, det ser jag. Ja, det är bra. Den håller så bra. Jättebra. Vad gör vi mer här igen? Jag tror inte att det är något problem. Speciellt idag finns det en hel del att filma eftersom vi kommer åka runt en del och göra sketcher. Young man, there's no need to feel down. I said young man, pick yourself off the ground. I said young man, cause you're in a new town. There's no need to be unhappy. Young man, there's a place to go. Och sen bara tycker jag att du ska säga mossan, lilla mossan. Ja, när du slår så det blir tydligt att du liksom har hajat. Precis på slutet. Lilla mossan eller lilla mossan. Gjorde du det? Vad sa du? Har du mossan där, sa du? Det är fest, YMCA. It's fun to stay at the YMCA. They have Först det här. Ja. Otroligt stora lurar. Morsan. Mussan! Och du är inte vaka på. Kolla upp det då. Du, ja! Du kan. Jag är på väg! Jag skyndar mig så gott jag kan om du inte står här och avbyte! Avbyte! Men han säger mig kolla upp det då. Du säger jag skulle precis det. Ja. Det var han att ropa. Mussan! Mussan! Jag har telefonen. Sa jag nej och tjä! Jag kollar upp den då! Ja! Okej, vi provar en gång. Du skulle nästan vara ännu lite mer såhär. Tokiga typer, liksom. Vad, i början? Nej, när du lagt på. Jag påstår det. Tokboll! Hittar du från uppslagsboken? Vad sa du? Vi provar en gång så. Lilla tokboll! Tack på då, och... Vi kollar den först. Lägg på luren först. Nej, vi kommer in mitt i samtal. Ja, då vill jag komma igen. Och nu har vi lite tätare kanske. Där. Och börja. Vadå sa du? Du har kidnappat mossan, ja? Vad ville du sa du? Det är 1 miljon i utbyte, annars skjuter du skallen av henne. Ja visst vet du, du har väl Hitler och Elvis där också? Lilla busfrö. Ja, har de kidnappat din mossa? Ja, tokstollar vet du. De har postat att de har mossan där vet du. Men du, det behöver inte vara så vet du. Det kan vara syran eller most eller någon annan när och kär släkting som var där då. Så sa jag när och kär. Men kolla upp den då. Jag var ju på väg. Satan.
Det är mycket mer pussel med allt sånt där än vad man tror. Det ser ju väldigt så här. Ser du liksom programmet då så här i huvudet på torsdagen eller när börjar du, när börjar det ta form? När vet du hur det ska se ut? Det är ju rätt mallat. Det kanske man inte tänker på som tittare, eller ni ser ju det som jobbar med TV, men det är först ett block med som vi kallar för Christian tar greppet blocket där jag på något sätt hälsar välkommen, berättar vilka gäster som är, läser några brev, följer upp någonting, det är ofta någon sketch där jag är ute eller någonting, där vi liksom säljer in hela programmet. Sen kommer första gästen och sen är det papiraul emellan och så kommer nästa gäst och så är det musik. Ungefär. Måste följa den här mallen lite? Ja, eller vi måste inte, men vi har lagt upp den så. Då är det mycket enklare att jobba, då är det bara att fylla mallen hela tiden med någonting. Och sen så repar man det. Först repar tekniken det själva. Med kamera och vinklar och jaha, nu ska han gå över golvet, då är det bättre om kamera fyra tar det och så. Och på efter lunch så är jag med på ett litet rep också, så jag får testa. Men det var ett sånt sorts genrep där då? Ja, alltså genrep kan man inte säga, mera positionsrep så där. Gästerna är inte med. Är det viktigt att de sen gör likadant sen då? Nej, men det är det som är så tråkigt med TV, att vi kan komma på de mest fantastiska sakerna eller infallen och sen så kan det hända att kameran inte hinner med. Det är bara borta. Förstår du? Ja, jag förstår. Och, ibland så får någon gäst något skönt anfall som Stellan Skarsgård som plötsligt bara gick upp i publiken i våras. Ja. Och det var helt mörkt, man såg inte honom. För att, det visste de inte om och då hade de inte hunnit ljussätta. Nej, alltså. Nej. Ja. Så det är mycket sånt. Ja. Men, kolla lurarna på honom. Ja, oj vilka pessimistiska. Ska vi gå en liten runda då, killar? Jag missar ju nu. Jag är inte om. Ja, just det. Vi har inte tid med det här för att jag... vi ska ut och ta... ta riktiga bilder. Ja. Tar du den här? Ja, jag får... Vi kanske lånar dig som statist i den här filmen. Ska du med, Lina? Kommer du tillbaka sen? Mm. Till vadå? Till vår t-shirt. Vad gör du precis innan du ska in liksom? Det får ni säga på fredag, om ni är här. Det är lite olika. Jag försöker vara lite, sista liksom halvtimman eller kvarten, själv. Jag har faktiskt en loge som alla andra gästerna har. Får du vara med då? Absolut inte. Det är så. Ja, just det. Nej, men då, det är bra för att där har jag försöker göra lite talpedagogövningar. Så, för jag tappade rösten i våras, så att jag har gått hos en talpedagog för att det inte ska hända igen. Då. Lina, hon håller på att skriva en stor skylt där det står wet t-shirt. Så hon kommer strax. Fan vad andra är just det. Nej, det är stigelt. Frågan är om hon ska med, men det tycker jag att hon ska. Men frågan är var hon gör mer nytta faktiskt. Ja! Så när du slår... Vadå sa du? 1 miljon mot bussan? Ja, vad gjorde Anna sa du? Skjut i skallen av henne, ja visst vet du har morsan där, ja du har väl Elvis och hittade också. Ja, han har kidnappat din morsa. Ja, tokstollad och så är det morsan där vet du, men du, det kan vara vem som helst som har där i våningen vid kidnappningstillfället. Det kan vara Suan eller för någon fast eller moster eller någon far som helst eller någon annan när och kär släkting. Skjut i skallen av henne, ja visst vet du har väl Hitler och Jesus där. Det blev nu så här fel. Jesus. Okej. Kör på en gång. Tack. Ska vi prata en variant till? Att du inte säger så, Elvis och Hitler i luren, utan att du säger det lite i samtalet. Och du har Elvis och Hitler där också. Och nu Elvis och Hitler där också. Inte det, nej. Hej då herr Napoleon, tokskalle. Slöt sådär. Så, lite så. Och sen bara tycker jag att du ska säga mossan, lilla mossan när du slår så det blir tydligt att du liksom har hajat. Mm. Precis på slutet. Lilla mossan eller lilla surran eller lilla fast eller o. Skaka på huvudet. Kumbaya. Research. Och börja. Ja, vadå sa du? Du har mossan där. Okej. Den tar vi. Då går vi vidare. Ja.
Men en gång har det varit så att jag har stått här ute och försökt få ihop Fugees till någon sketch som vi ska spela in. En är borta och någon annan sitter och gråter. På riktigt var det så. Hänsad och grät. Så ropar de bara, Christian till studion fort. Så springer in så här. Då sitter folk och applåderar på min entré så här. Och då bara kommer in och vad är det vi ska göra nu? Ja, hej och välkomna. Så det finns ju ingen riktig rutin för så. Men sen jag tänkte då, som en liten sista grej, när du sitter där inne då och liksom, hur känns det då? När du sitter, det är massa människor, det är tv-team och sådär, och liksom, agerar du annorlunda där jämfört med när du sitter här bara med? Ja, det är klart. Det är ett annat, lite annat utspel. Mm. Alltså man har ju, man måste. Men ja, jag kan tänka mig att om jag får hålla på med det här i 10 år till, så kommer jag om 10 år säga, och jävlar vad man var osäker där när man började. Jag kan tänka så om våren, att det var mycket, att man är rätt spänd när man sitter där. Och jag kan känna mig mycket coolare nu. Mm. Men jag kan ändå tänka mig att det är långt kvar tills man känner sig som Aschberg som har gjort 300 program eller något sånt där. Att man ska undvika, så här, något tips till någon människa som ska göra något sånt som du? Vad man ska undvika? Ja. I rutan? Ja. Ja, man ska undvika att göra saker som, gör aldrig saker som inte är du. Var dig själv, det låter otroligt klyschigt, men det känns direkt om man gör saker som ja, då vore det kul, Christian, om du jublade över golvet och stannade upp så här. Och det kanske låter kul på pappret, och så känner man, fan, det är inte riktigt jag. Nej. Så att min karaktär är rätt torr och stiff, och vi pratar aldrig om, vi skämtar aldrig om underlivshumor och sådär. Nej. I sändning. Nej. Jag håller på redaktionen sen. Ja, ja, precis. Men det är ändå en del av mig. Jag brukar inte tycka att det är så roligt. Nej. Så att, och då förstorar vi det som fan. Jag är extra torr, extra tydlig och extra så här akademi eller rationell i vissa former. Och det funkar. Då blir det en liten karaktär av det. Ja. Det är första gången jag intervjuar en sån här människa, måste jag säga. En sån här människa? Ja. Men vad, på din fritid, vad gör du? Som, om du tar kontrasten mellan arbetet... Vad var den lilla parentesen? Det är första gången, ja, det här är första gången jag intervjuar en sån här människa. Ja. Nej, det är första gången som jag gör en... intervju? En intervju. Ja. Med, ja, jag har väl intervjuat innan, men det har mest varit för att skriva i tidningar och sånt. Ja, okej. Okay. Så jag har inte intervjuat. Okej, okay. Jag tycker det fungerar skitbra hittills. Ja, ja, tack så mycket. För du lyssnar på vad jag säger. Ja, ja. Det är journalistikens grund. Jag är intresserad. Men apropå pengar, om du var väldigt rik, eller om du, någon kom fram till dig och gav dig 1 miljon kronor eller någonting sådär, och du fick göra vad du ville med de här pengarna. Du behöver inte bry dig om att ja, nu bränner jag en massa pengar här, utan du liksom vill ge dem. Då ska jag säga att jag ska skänka dem till Jan Rohns minnesfond eller något sånt där. Jan Rohn? Ja. Vem är det? Det var han som blev nerklubbad av, och kastad i vattnet och uppsläpad och nerklubbad. 14-åringen som KD. Ja, ja. De här, ja, ja. Av fascisterna. Ja. Nej, men alltså, man skulle, jag vet inte, 1 miljon. Var det varmt om hjärtat? Sådana? Nej, jag bara sa att det skulle vara politiskt korrekt att svara så. Ja. Så. Om du får göra någonting roligt. Ja, något roligt. Ja. Jag vet inte... Det är en bra, alltså den bättre frågan där, om jag får rätta dig lite, skulle vara, vad skulle du göra med 1 miljon om du får en timma på det och göra av det? Det är ett dokumentärfilmsteam från Mediaskolan i Klackberg. De följer oss här under 3 dagar. Ser vi som direkt sänder? Ja, just det. Förslaget Christian då håller föredrag om svenska skärgården för... John Benson Blues Explosion. Till Archipelago. Ja, just det. Och vänta om man ska... då skulle man kanske ha någon karta på skärgården. Inte det som vi pratade om tidigare, inte roligt att du säger att de i brevet har skrivit lite sådär korkat och har han med sig pulpeten fortfarande, just fast det. Den är inte kvar i studion. Ja, just det, lite sådär. Har han alltid med sig den där pulpeten? Precis. Ja, visst han det? Självklart. Mm. Ja. Ja, så det är bra. Och för då kan du säga när du kommer tillbaks. Nej, allvarligt talat, sådär är ju förstås... Det är i och för sig synd att säga så. Ja, det ska ju gå. Jag vet, är det? Det blir ju roligare om han efteråt säger... Nej, men skämt åsida, han är ute i här bakom.
producenten sitter nu med i kontrollrummet. Ni har aldrig fått se kontrollrummet, hur? Ska vi ta och visa om hur det, ska vi koppla in bara någon kamera? Ja, just det. Men då ska man dra på rätt mycket om att där inne sitter de och jobbar hårt. Och... Just det, man väljer vilka bilder som går ut och ställer in ljuset och ljudet. Mm. Jag måste bara säga att det var jävligt bra det här pådraget ni gjorde igår på så kort varsel och hela otroligt roligt. Det ser ju ut som det är hur stort som helst där. Är han som röker manligt? Jag trodde du menade på morgon. Konstigt alla röker. Det är aldrig några människor som röker, framförallt inga män. Här röker alla. Nej, men det där är tuffarna. Tuffa grann. Brannar. Brottman. Vem ska röka om inte en brandman? Det var ju på namnet. Jag är redaktör på programmet. Det innebär i princip att jag är, vad ska man säga, ser till att programmet fylls av gäster och artister. Det är mitt huvudsakliga ansvar. Man kan skriva en liten parentes. Ni gjorde Papi Raul här på morgonen. Och sen har ni gjort lite redaktion. Och sen rundvandring. Det här gör vi väldigt sällan. Hejdå hörni, jag går nu. Hejdå hörni. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. They have everything fundamental enjoy. You can hang out on the floor. It's fun to stay.